Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Den här videon går igenom övningen hustak på sidan 88 i boken. Så här någonting kommer att se ut när det är klart. Videon är gjord med Blender 3.3.0 beta. I den här övningen så utgår vi från en vanlig kub, så vi kan börja i den vanliga startfilen. Jag går ut i Edit Mode och så trycker jag S och Y för att skala ut den här kuben så att den blir lite mer avlång som en huskropp. Sen vill jag duplicera den här så att den ligger ovanpå originalet. Då tittar jag i frontvyn och så trycker jag Shift D och så rör jag på musen. Då följer de nya elementen med här. Och då begränsar jag förflyttningen med Z-tangenten så jag bara flyttar den uppåt. Och sen håller jag in kontrolltangenten så att jag flyttar den i jämna steg. Och här ser jag att den här nya geometrin då ligger ovanpå den ursprungsgeometrin. Och då bekräftar jag med Enter. Jag tittar på geometrin lite snett uppifrån. Sen byter jag markeringselement till Face och markerar den översta ytan. Jag vill ha en taknock längs med y-axeln och då betyder det att jag får skala ner den här geometrin till 0 i x-led. Så då trycker jag alltså S för att skala, X för att ange x-led och 0. Och sen bekräftar jag. Sen vill jag dra ihop det här lite grann i y-led också. Så jag trycker S, Y och så rör jag musen lite grann så jag får en lutning. Så här ungefär. Jag har ju skalat ner vertexpunkterna till 0 i x-led, men de ligger kvar fortfarande. Om jag tittar på statistiken så ser jag att jag har 4 stycken markerade vertexpunkter. Men om jag byter markeringselement till vertexpunkter så ser det ut som att jag bara har 2 stycken. Och det är för att det ligger 2 vertexpunkter här till vänster och 2 vertexpunkter här till höger. När vi håller på och redigerar vertexpunkter så blir det lätt så att det är dubbla vertexpunkter någonstans i modellen. I en färdig modell vill vi helst inte ha några dubbla vertexpunkter. Så nu använder jag då Merge by Distance-funktionen för att ta bort de här dubbla vertexpunkterna. Då trycker jag M och sen väljer jag By Distance. Och tittar jag i statistiken nu så ser jag att jag har bara 2 stycken vertexpunkter kvar. Jag vill ju även att hustaket ska vara större än huskroppen. Då vill jag markera bara hustaket och det kan jag göra genom att ha ett eller flera element i hustaket markerade och sen trycker jag Ctrl-L och då markerar jag länkade element, alltså alla element som på något vis hänger ihop med de element som redan är markerade. Och det är ju de här då. Och sen så skalar jag upp detta med S och så gör jag taket lite större. Sådär någonting. Och jag går ut i Object Mode och tittar. Och så här blev det för mig. Då är det bara att spara, så är det klart. Det var det. Tack och hej!